Johan Hampf, årets PGA Championship är avslutat. Meja Örtengren vann på dramatiskt vis. Men det är så mycket mer som har skett. Hur skulle du summera den här veckan? Ja, precis som du säger. Det har varit ett jättefint mästerskap. Och på det sättet Meja vinner är jag jätteimponerad. Hon är bara 17 år och det ser ut som hon har så mycket rutin. Så vi är glada. Vi har producerat en värdig mästarinna. Men vad vi kanske ska lyfta fram är vad som inte har kanske kommit fram i de inläggen och så vidare. Det är ju de kringaktiviteterna vi gör. PGA och Trelleborgs kommun har ju ingått ett större samarbete där tävlingen är en av dem. Och i anslutning till tävlingen så har vi haft en hel del prova på-aktiviteter. Vi har haft prova på-aktiviteter för personer med funktionsvariation av lite olika slag. Vi har haft prova på-aktiviteter för barn och ungdomar och vi har även haft lite utbildningsaktiviteter för att vi vill inte bara komma in och göra one hit wonder. Vi vill ju skapa någonting som är beståndigt här i regionen. Så det är vad vi har gjort. Och det här med att få in nya människor i golfen som kanske inte hade kommit in här annars. Varför är det så viktigt för PGA? Alltså PGA har, i vår vision så säger vi att PGA ska vara golfens viktigaste resurs. Och det i sig kan ju kanske vara lite kanske provocerande. Men jag tycker det är en väldigt bra vision för den tar ju ett utifrån perspektiv. Vi vill sprida golfen och vi vill att folk spelar golf så mycket som möjligt av flera skäl. Alltså det är hälsobringande, vi vet att du mår bättre framförallt när du kommer upp i åldrarna och så vidare. Men framförallt sen har du de sociala aspekterna, du har etik och moral, kamratskap, glädje. Och också en av de företeelserna där du kan faktiskt spela över generationsgränserna. Så det är en väldigt massa positiva saker som golfen har att ge. Vi vet att om du inte har föräldrar som spelar golf så är chansen att du kommer in och börjar spela golf ganska liten. Så samarbetet med kommunen möjliggör att vi når ut till nya målgrupper. Nu har vi som idag jobbat tillsammans med fritidsförvaltningen där vi har jobbat med fritidsgårdar och slussat upp barn och ungdomar hit som får en chans att prova på golf. Och det är underbart att se när man träffar bollen och lampan tänds och glädjen och det skrattas och så vidare. Och sen så skapar vi då tillsammans med de olika aktörerna i kommunen då så att de gör aktiviteter för dessa och med lite fördel så fångar vi upp några stycken. Den här tävlingen är ju en del i ett större samarbete med Trelleborg. Nästa steg är då PGA Junior Pro-Am. Berätta lite om detta och varför vi gör den satsningen. Ja, precis som du säger, det här är ju ett stort samarbete som vi gör tillsammans med Trelleborgs kommun. PGA Junior Pro-Am, vägen till Trelleborg, är ju en tävling som vi har spelat tidigare men som gick lite grann i dvala av pandemin. Och det är ett rikstäckande tävling där man spelar kvaltävlingar på över 100 av Sveriges golfklubbar. Man sen går vidare till distriktsfinaler och sen till en Sverigefinal som vi spelar i början på augusti. Och vad som gör tävlingen lite unik det är att du spelar i lag tillsammans med din PGA-pro. Och vi tycker att den miljön att tävla i, framförallt när du kommer lite yngre grupper, är både unik och väldigt positiv. Och det är en rolig resa för juniorerna och förhoppningsvis så ser vi 16 lag i början på augusti som träffas ner på Trelleborgs golfklubb.